Ja, hej. Cassandra Hallberg heter jag och är kokboksförfattare ifrån Laholms kommun. Okej, och du är här på Gastons Forum i Nyköping. Vad har lett dina vägar hit? På grund av boken så fick näringslivsutvecklaren i Hylte nys om mig och tipsade Lennart Bengtsson som är vd på Vapne om mig. Och han i sin tur skulle sitta med i juryn för Gastronomiskt Samtal Halland och tipsade om att jag skulle sitta med i den juryn också. Och sen så hamnade jag här. Du var med alltså och utsåg vinnaren i Halland, ett aronia- och lavendelknäcke. Ja, det gjorde jag. Det var faktiskt min favorit. Så att, det var rätt vinnare från Halland. Jättekul. Och sen har du tog du initiativ här till ett av ämnena under Gastronomiskt Forum och Open Space. Vilket ämne var det du föreslog? Och du fick väldigt många följare på det ämnet. Ja, vi var 12 stycken som satt i min grupp. Och vi pratade om matsvinnet både privat och i affärer då. För jag har kollat många program, till exempel Outsiders och så, och sett att butiker häller såpa över gammal mat. Och att vi slänger väldigt mycket, typ, jag tror det är 20% av den maten vi tar hem slänger vi i soptunnan, och det tycker jag är onödigt. Det är så mycket kostnader runt omkring en. Ja, kostnader och ett enormt resurslöseri är det ju från produktionsledet och framåt. Hur gick diskussionen, det samtalet i gruppen? Det gick bra. Alltså det var lite segt i början, men vi kom igång sen och vi pratade mycket om skolmaten och mycket av de resurser som slängs. Det är ju 3 miljoner måltider varje dag som serveras och cirka 30 gram per portion slängs. Så att vi räknade ut att det var 90 000 ton mat varje dag som går rakt i soptunnan. Det är obegripliga siffror, och i en värld där många människor svälter så är det ju oanständiga siffror rent av. Kommer ni fram till en lösning? Vi har väl inga konkreta lösningar, så, men vi pratar om att butiken när maten börjar gå ut, att de kanske ska servera den som dagens lunch, lite billigare, sälja ut den, ha ett stort stånd där det står det här går ut snart, köp snart. Det finns vissa butiker som har börjat med det, eller typ varsågod alla barn, ta en banan. Det är en sån grej som har kommit igång. Så att man är ju på rätt väg, men vi har inte några konkreta lösningar. Så, men man ska bli mer matmedveten. Ja, just det. Det handlar mycket om medvetande. Men det, är det inte så också de här stora, att vi har stora köpcentrum utanför stan, brukar man säga, att vi driver mot att vi styr köra med ett storpack. Man ska köpa ett antal kilo och allting för att få bättre pris. Det driver också från svinnet. Har ni pratat om det? Ja, det kom upp faktiskt. Men vi har ju inga konkreta lösningar på det, utan det gäller att affärerna förstår att det är de här storförpackningarna som slängs och att det är det som är problemet. Att de slutar sälja det som extra pris och så vidare. Vad ser du dina förhoppningar för framtiden i det här ämnet? Hur skulle du vilja driva frågan vidare? Jag kommer ta vidare frågan i min kommun i något som heter Ungdomsforum, som är ett politiskt forum för ungdomar. Och jag kommer driva frågan att vi ska spara på den maten, att man kanske kan steka potatisen dagen efter i skolan och inte slänga den, och kanske mindre tallrikar så man tar mindre, och sådana grejer kommer jag försöka påverka i min kommun i alla fall, och sen kanske det leder vidare. Det låter hoppfullt, och vi kommer följa dig med stort intresse från Gastronomiska Samtal. Tack Cassandra för det här samtalet. Tack så jättemycket.